Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag så ska vi prata om det nya släppet ifrån Kaja Cosmetics, eller snarare Kaja Skin. Och vi ska prata om deras enorma släpp. Nu ska vi se här, med serum. Och som ni vet, när jag gör Kaja recensioner eller pratvideor, kallar vad ni vill, så en till mig, en till er. Så jag kommer tävla ut en utav varje produkt ifrån hela det här släppet till en utav er. Alla detaljer om det står nere i min beskrivning. Så om ni klickar här under videon på beskrivningen så står tävlingsreglerna. Men vi kör något väldigt enkelt den här gången. Det enda ni behöver göra är att lämna en kommentar här nedanför. Och följa mig här på YouTube. Låt oss hoppa in hörni. Kaja Cosmetics släppte för ett tag sedan, vad kan det vara nu, ett halvår sedan, någon gång efter adventskalendrarna kanske, Kaja Skin. Och de släppte rengöringar, toners, makeup removers, en ögonkräm, you name it. Och för er som har sett den videon här på min kanal, den tvådelade videon där jag testade fullt då, första intryck med typ tankar och sånt, och sedan en full recension när jag använt produkterna relativt exklusivt under en period, så är de inte några av mina favoriter. Jag tyckte inte allting var dåligt, men den stora problematiken är att de är väldigt väldigt basic för en väldigt hög prislapp. Och vill man betala och ha den plånboken, you do you. Jag använder produkter som kostar 1000 kronor och 69. Det finns liksom högt och lågt här, jag är av med på det. Men när det kommer till serum, är det någonting som jag brukar tycka att det är värt att spendera pengar på, så är det serum. Och varför? Jo, för att det är den mest aktiva produkten som du kommer ha i din hudvårdsrutin. Alltså det som gör mest för din hud. Och det betyder ju då givetvis att den borde vara riktigt bra. I det här släppet då så släppte de ju också då en ögon, jag behöver inte hålla upp båda, en ögonkräm. Det här är alltså brightening eye cream, den ska vi smacka på. Och de har också en face oil. Och vi kan väl börja med att prata om dem lite. Vad har jag för förväntningar och krav på en ögonkräm? Jo, men alltså, jag har hög, ja så, kartongerna är svinfina för övrigt, precis som jag tyckte. Alltså förra gången jag pratade om Kaja Skin. Vad har jag då för förväntningar både på en face oil och en ögonkräm? Om vi börjar med face oilen då, vad gör en face oil? En olja kan aldrig återfukta huden, det spelar ingen roll. När man använder det engelska ordet moisturizing så är det typ mjukgörande som de kommer undan med. Men en olja är inte återfuktande, det är inte så en olja funkar. Vad som är bra med en olja är att det kan göra huden smidigare, mjukgjord. Man kan också använda den som en typ av glow produkt eller för att till exempel blanda in i din foundation och sådär. Du kan göra lite liksom olika grejer så direkt. Och det som de säger om den här är då att det är en rich non-sticky texture that gives a nice and soft finish on the skin. Krav på en ansiktsolja för mig är egentligen att det inte ska klogga min hud, alltså att jag får finnar eller vad ska man säga, blipor av oljan. Det kan man få av en del oljor, till exempel kokosolja är en sån ingrediens som många bryter ut av, absolut inte alla, men många bryter ut av just för att molekylerna är så stora och täpper igen huden. Den här lilla oljan, jag har läst igenom alla ingredienserna tidigare och jag tycker att ingredienserna generellt på det här släppet är väldigt väldigt trevliga. Mycket bättre än resten av släppet som de gjorde tidigare. Men de har canola oil, macadamia seed oil och Helianthus anus seed oil, I don't fucking know. Men det är i alla fall vitamin E och canola oil som de marknadsför väldigt mycket. Och jag älskar förpackningen, alltså de här är lyxiga. Det är en pipett, alltså en dropper med en knapp på. De känns lyxiga och ordentligt gjorda. Så alltså oljan, stora förhoppningar på. När det kommer till ögonkräm så har jag mer krav för att jag använder en ögonkräm varje dag i mitt liv. Det här är en squalane och niacinamid ögonkräm. Och det låter ju bra. Jag gillar förpackningen, det gjorde jag även på den förra. Jag ska inte trycka ut något än, för jag lägger ögonkräm över serumet sen. Den här är väldigt väldigt kylande, vilket är härligt. Den här typen av metalltipp är också väldigt lätt att rengöra. Jag rekommenderar er ibland att faktiskt tvätta av den lite grann om ni använder den direkt på huden. Men den känns jävla bra alltså. Och samma sak här med ingrediensmässigt. Det är ganska basic grejer, men det är massor som jag tycker om, till exempel lite olika oljor. Niacinamid är en hudvårdsingrediens som jobbar jättemycket på att hålla huden, hudbarriären stärkt, att huden ska må så bra som möjligt, ha det högsta skyddet som möjligt liksom för yttre påverkan. Jobbar med elasticiteten i huden, alltså att huden är smidig och har att göra med att den följer med. Tänk att det är som en byggd tegelvägg, att om de inte sitter bra så börjar de att spricka liksom, men att
att niacinamiden gör att den blir följsam och snäll, att den följer med dig liksom så, så att den inte börjar krackelera under dagen, eller vad man ska säga då. Väldigt, väldigt trevligt. Och sedan så har de också i den här, alltså det är en hella lång ingredienslista på den här. Och det däremot kan jag rycka till lite på, för att alltså det är en så jävla lång ingredienslista. Men jag ser ingenting direkt som jag är rädd för. Det inne, alla de här produkterna, eller kanske inte sensitiv serumet nu när jag tänker efter, innehåller parfym av något slag. Återigen här, de flesta konsumenter vill ha parfym i sin hudvård. Men de flesta konsumenter skulle också vara bättre av att inte ha parfym i sin hudvård. Men det handlar om användarvänligheten liksom. Så... den har jättemycket härliga grejer i alla fall. Jag är faktiskt ganska taggad på den här. Jag tyckte inte att den första ögonkrämen var något speciellt överhuvudtaget. Om ni undrar då varför jag inte använder alla hudvårdsprodukter i den här videon, som jag brukar göra med sminkvideorna med Kaja, så har jag dem helt enkelt inte kvar. Jag behöll inte någonting ifrån Kaja Skin. När jag hade gjort mitt fulla test på 5 eller 6 veckor och jag kände att jag hade en bra uppfattning om samtliga produkter, då har jag helt enkelt gjort mig av med dem. För att den var inte för mig. Jag kommer aldrig använda dem i personligt bruk. Ingenting. Rent och skär recensionsmässigt. Det betyder inte att jag tyckte att alla de produkterna var dåliga, att de förtjänar att hamna i skräpkorgen överhuvudtaget, absolut inte. Men oavsett i alla fall så finns de vidare på min kanal med mina fulla tankar. Jag tror att det är väldigt viktigt, och folk är så jävla pissiga när det kommer till Kaja. Man kan inte göra rätt. Om jag tycker om någonting så fjäskar man, och tycker jag illa om någonting så pratar jag bara skit om det för att det är Kaja. Det kan liksom aldrig bli rätt, och jag vill att ni ska veta det, att jag tolererar inte sånt där skitsnack nere i mitt kommentarsfält. Alltså, om ni inte tror att det här är min ärliga åsikt, då behöver ni inte titta. Stick härifrån, recensera själva, I don't give a fuck. Det är liksom, jag testar Kaja för att ni tycker att det är så kul. Jag tycker att Kaja är ett roligt märke som släpper mycket roliga grejer. Jag tycker långt ifrån om allt, men några av produkterna är fantastiskt bra, som på de flesta märkena. Så, jag tar inget skitsnack om det. Jag är i alla fall så jättemycket fram emot både ögonkrämen och oljan. Sen är det då 5 stycken olika serum. Det är Glow Up och Dew Booster. Sedan är det Daily Boost. Det är Soothing Serum. Och det är Activating Serum. Och i snabba drag, för er som kanske vill testa hudvård, som sagt, jag har en utav varje här sen. Till er allihopa, eller till någon utav er, till er allihopa tyvärr. Jag önskar att jag kunde köpa en till er allihopa. Men för att göra det enkelt så har de gjort det väldigt, väldigt enkelt på flaskorna. Det står helt enkelt, Activating är ett glycolic acid som är en AHA, en exfolierande syra, och niacinamid. Det är alltså för en oljig hudtyp, tycker de. Sedan är det Soothing, och den har hyaluronic acid och moisture magnet. Så det här är ett riktigt fuktserum. Passar alla, spelar ingen roll att det står sensitiv. Den skulle passa alla hudtyper, skulle jag gissa. Sedan har vi Daily Boost, som är peptider och hyaluronic acid. Också för alla, skulle jag säga. Peptider är skittrevligt. Det bygger upp, det är som byggstenarna i huden liksom. Sedan har vi Dew Boosten, som har pantenol och hyaluronic acid. Det är, pantenol är otroligt återfuktande och ger ofta en väldigt mycket dew, alltså väldigt mycket glow i huden. Och sist men absolut inte minst har vi Glow Up Serum, och det är deras vitamin C och vitamin E serum. Och de här 5 serumen kan jag obviously inte testa i den här videon. Vi ska kladda på allihopa, vi ska ta ut alla kartongerna, men jag kan ju inte testa alla här. Serum är också, spelar ingen roll vad någon annan säger, vad någon annan recenserar. Ingen på hela jorden förutom teamet på Kaja Cosmetics kan säga hur de här funkar. För att ett serum behöver du testa flera veckor exklusivt för att kunna se vad din hud tycker och tänker. Jag kan bara hjälpa er med första intryck och vad jag gissar och tror. Alltså jag kan mycket om hudvård, men jag är inte utbildad hudterapeut, men jag kan väldigt mycket. Det är ett väldigt stort intresse för mig och tycker det är väldigt, väldigt roligt. Så, med det sagt, låt oss hoppa in i dem här då. Jag börjar med att öppna dem allihopa. Det jag kan säga överlag när jag läser igenom ingredienslistan, och jag kan inte alla ingredienser, men jag kan många ingredienser. Jag googlade några som jag tyckte var lite så här, vad är det här? Generellt tycker jag att det här är ganska bra ingredienser. Jag tycker att de har gjort bra, stabila serum med fina ingredienslistor, om än lite långa. Jag vet inte om det är ett problem eller om det bara är någonting som jag hittar på. Men de är fullproppad med härliga saker, allihopa faktiskt, alla 5, vilket jag faktiskt inte förväntade mig. Hudvården tidigare var
Om jag slänger hitåt. Det där är min grej, hörni. Jag bara hivar saker hit och ditåt. Flaskorna är för jävla fina. Men alltså ingredienserna är ganska basic. Och det är inte heller några mirakelgrejer. Jag kan dock säga att jag gissar att det är ganska hög koncentration exfoliering i oljeserumet. Eller den för oily skin. Och jag tror att det är ganska mycket vitamin C i glow serumet. Vitamin C kommer ge er lyster över tid. Medan en produkt som typ Dew Boosten då, som har pantenol i sig, de kommer ge en effektplumpande effekt som... Förstår ni vad jag menar? Direkt så. Jag ska börja med, för jag har ju smört in mitt ansikte som ni ser. Jag ser ut som ett stoppljus. Och det är en annan produkt som jag håller på att testa, en dagkräm bara. Jag bara tar bort den från min hud, för ni ser att den ger ganska mycket, att den har liksom skimmer i sig. Det här är bara micellär pad. Jag brukar alltid tvätta mitt ansikte, men ni ser den här lite färg på sig liksom. Jag tvättar alltid mitt ansikte med en vanlig rengöring. Men bara för sakens skull att vi ska se hur de... hur mycket lyster jag får framförallt av du. Så låt höra bort det medan vi sitter här och pratar. Så jag har lite mindre lyster. Men det är som sagt 5 serum. De är jävligt fina. Så jag vet att jag sa det innan. Jag älskar de frostade flaskorna. Jag tycker att de är så snygga. Jag älskar färgkoordineringen ifrån de tidigare serierna. Det gör det ju väldigt enkelt. Men jag vill också säga att de gör det tyvärr också. I och med att de gör det så enkelt. Så kan man ibland tänka... 2 saker, och jag kan inte använda någonting annat för att jag är oljig. Det är samma människor som tror att en oljig hudtyp inte behöver återfuktas. En oljig hudtyp behöver lika mycket fukt som en torr hudtyp till exempel. Och man kan bli lite låst på att använda sakerna i sin kategori. Så var inte rädda för det, utan försök att se serumen. Jag kommer prata om dem, vad de gör, snarare än vilken serie de tillhör. Men med det sagt så har de gjort någonting väldigt enkelt. Och jag tänker att vi börjar med... jag tror att vi börjar med de som jag inte kommer stoppa på mitt ansikte idag. Bland annat Activating Serum. Det här är ett glycolic acid och niacinamid. Det står att det är en pore tightening serum. Jag vill också börja med att säga... Det här är också jätteviktigt. Det här är inte bara Kaja, det är hudvård, punkt. Porer är ingen muskel. De öppnar och stänger sig inte. De upplevs som större när du till exempel har mycket smuts och sånt i dina porer. Vilket betyder att en helt ren por, som också har mycket niacinamid och så i huden, alltså när man använder en sån typ av ingrediens, kan göra att porerna upplevs som mindre. Förstår ni vad jag menar? Men det är ingen muskel, den kommer inte gå så här liksom. Den ska också reducera oljeproduktionen och hjälper till med hudtonen. Och det skulle jag säga att både niacinamid och glycolic acid gör ju de här sakerna i kombination liksom. Låt oss se, älska droppen. Den är definitivt doftsatt. Vi ska börja med att kladda och se hur den här känns. Det här är inte ett serum för mig. Jag kanske kommer, eller jag kommer att testa det. Oj, väldigt väldigt flottigt serum. Alltså känns som en ren aloe vera typ. Det förväntade inte jag mig. Sjunker in otroligt lätt. Kladdig lite. Lugnt, man ska ha en kräm över och så. Definitivt doftsatt, inga konstigheter. Jag tror på den här. Och ingrediensmässigt då, jag får läsa på de här som jag har framför mig här nu då. Så tycker jag att den här ser bra ut. Var inte rädda för alla alkoholer som är i olika serum. Alkoholer är ofta tillsatta till... för att ge en bättre konsistens. Ska kunna hjälpa andra ingredienser att sjunka ner i huden och så. Det behöver liksom inte vara bara alkohol, den kommer att den kommer burn my skin. Jag kommer få värsta uttorkad hud. Det är inte så det funkar. Och folk som säger att det är så det funkar vet ingenting om hudvård. Så jag säger inte att alkohol är bra i hudvård, men det är inte automatiskt dåligt. Det finns också en hel del alkoholer som är fatty alcohols. Alltså de är feta, de är bra för huden liksom. Så säg inte så. Lovande, kan inte säga någonting mer om den. Jag kommer testa den på något sätt. Fredrik är också betydligt oljigare än vad jag är, min fästman. Så jag ska sätta honom på lite test. För jag kommer att ge mer av en recension. Jag gissar att jag gör det. Jag kommer inte göra det i en separat video här på YouTube. Men jag kommer göra det någonstans. Annars i nästa gång jag recenserar någonting från Kaja. Sen, det andra serumet som jag inte kommer lägga på mitt ansikte idag. Det är Glow Up serumet. För att min hud är inte världens största fan. Ja, den här är sönder. Den här, det var ju tur att jag öppnade den här. Ser ni? Kolla nu. Jag pumpar. Och det kommer inte upp någonting mer. Jag ska se här. Det var ju synd. Jag får ut lite grann här i alla fall. Så är det också med saker. Och jag kan uppleva, jag hoppas inte att det är flera såna här som är... Ni ser, det kommer inte upp något mer. Det här var det som redan var i den.
Det var ju synd. Den här glow up serumet då i alla fall. Men min hud älskar inte vitamin C. Många gör jättefin ingrediens som många tycker om. Typ inte doftsatt. Doftar i alla fall typ ingenting. Ger en fin initial glow. Men ingenting vansinnigt. Och det är inte att förvänta sig heller tror jag. Jag förväntar mig mer av det av Dew-serumet. Den här kommer nog att ge jättefin lyster och en klarare hudton över tid. Och den har ju också vitamin E i sig som gör huden smidigare och mer... Nu ska vi se här. Glow and go. Let this brightening serum glow up. Och vitamin C är också jättebra för övrigt för hudpigmenteringar och så i huden. Den här ojämna hudtonen. Så jag får återkomma med det. Inget mer åsikt om det. Det som jag är mest taggad på, som jag tror att jag ska börja testa först, det är ju då Soothing Daily Boost och Dew Booster. Jag tänker att jag testar två i ansiktet idag. Jag tror att jag tar Daily Boost. Det är alltså ett peptidserum. Och den ska vara väldigt lätt i texturen. Och kommer funka oavsett vilken skin type du har. Och det tror jag på. Återfuktning och peptider är en bra grej. Funkar den här nu då? Den här funkar. Den här, jag kör på den här sidan. Den här pumpen funkar. Jag hoppas bara att det var vitamin C. Återigen, samma typ av... Vitamin C-serumet var inte så. Men det här på den... oljeserumet tänkte jag säga. Den för oily skin. Alltså, activating serum. Den... var också så här aloverig. Dock sjunker den in väldigt fint. Ingen doft vad jag registrerar. Jag är dock lite täppt i näsan på grund av pollen. Känns bra. Ser bra ut. Fin lyster i huden. Kan inte säga ett jävla dritt mer om serum. Svårt att recensera bara serum i en video hörni. Älskar dock peptider. Och jag tycker. Alltså folk är så jävla negativa. Jag såg en hel hög negativa video på TikTok. Jag kan inte för livet förstå hur man vill vara typen som gör negativa videor bara för att få den typen av visningar. Alltså jag tycker inte det. Gör en ärlig recension istället för att bara förhöja allting för att vara negativ. Jag är så jävla trött på det. Alltså holy shit. Den här känns jättetrevlig. Jag är lite chockad hur imponerad jag är hittills. Förpackningarna, alltså jag kan inte släppa hur snygga de är. Sen är det frågan om jag ska köra Soothing Serum eller Dew Boosten. Jag tror att vi måste testa Dew Boosten. Det här är då pentinol och hyaluronic acid serumet. Och den här är då för normal skin. Jag tror jag kör. Rör inte pipetten med på ert ansikte. Då får ni in massor av smuts i den här och produkten kan ge er finnar, bli dålig och så. Den här är ganska tjock i konsistensen, ser ni det? Den här är också väldigt så här aloverig i konsistensen. Den här är parfymsatt, men den doftar inte speciellt mycket. Det var den där första som doftade ganska mycket tycker jag. Oj, kolla duet. Okej. Den här tror jag att jag kommer tycka om. Det här känns som ett typ av serum som jag kommer tycka om. Nu handlar det mycket om såklart hur... Oj vad kladdig, kolla. Det är pantenolet. Jag är helt övertygad. Gud vad fint. Den här tror jag att jag kommer tycka jättemycket om. Den ska vara både lugnande och återfuktande, vilket jag köper helt. Kolla skillnaden på du-sidan och den här Daily Boosten. Väldigt fin lyster. Tänk er en liten lystrigare dagkräm på det. Fy fanken vad fin. Mycket, mycket lovande tycker jag även att den är. Och sen är det då Soothing Serumet. Jag kör väl den på den första handen som jag... Helvete vad den där satt åt. Funkar du då? Nej. Jo, den här funkar också. Det var bara vitamin C. Som inte funkade. Tur att inte ni fick den. Jag hoppas att den som man kan vinna, att den funkar bra. Inte heller doftsatt. Mycket, mycket lättare än de andra. Jag tror att ni ser det. För det första så är det mer... Oj. De här pumparna är inte jätte... Jo då, det kanske var jag som var osmidig. Men nej. Ser ni på konsistensen att den här känns... Ser ni direkt att den är mycket tunnare än de andra. Och det tror jag har med de här lugnande grejerna. De andra ska liksom jobba mer aktivt på huden. Doftar ingenting, kändes jättebra. I'm very excited. Vilket utav serumen är ni mest taggade på? Vilket? Lova att lämna det i kommentarerna. Kom ihåg att kommentaren räknas som en, vad ska man säga, en aktiv deltagning i den här tävlingen. Så lämna en kommentar vilket serum som ni är mest sugna på så ska jag hårdtesta dem lite. De serumen som jag tror kommer ta längst tid att recensera för att de är mest aktiva, det är den här då som heter Activating Serum och Vitamin C. Man behöver liksom använda dem ett tag för att få sitt resultat. Medan sådana här typen av produkter som jobbar mycket på lyster och fukt och så. Där kommer man se ganska direkta resultat ganska fort.
liksom. Så nu då när jag har det på så kör vi lite ögonkräm. Ska vi se hur det känns. Ska vi se här. Älskar den kalla applikatorn. Jag har inte alltid gillat såna här applikatorer. Och det finns definitivt negativa saker med dem. Men de är väldigt sköna, det kan inte jag argumentera med. Den här känns inte bra alls. Vänta, jag ska bara låta den verka lite. Jag vet inte om ni kommer ihåg min förra video. Men jag har ju inte, jag har ju... Den här sticker så inte helvete. Jag har ju fått några allergiska reaktioner från Kaja tidigare. Och jag vill verkligen säga att allergiska reaktioner, det har ingenting... Åh, den här gör ont. Okej, den här kan inte jag testa. I'm sorry. Jag kan säga det. Kolla här vad det blir här. Det kan tekniskt sett vara serumet, men det kändes under båda ögonen med den här. Okej, natt. Alltså, allergiska reaktioner hörni. Ett, ingenting att leka med. Gör saker ont, ta av det från er hud. Oj, kolla här. Vad jag börjar beröra hela här. Jag tänker inte låta det sitta. Några tester jag har varit så här. Nej, men det kommer bli bra, jag låter det sitta. Och sen har jag jätteont i jättemånga dagar. Och det... känner inte jag för att ha. Okej, det är någonting i ögonkrämen som min kropp då inte tycker om. Eller min hud inte tycker om. Jag kan inte se någonting vad det är. Men jag måste säga att jag är lite... inte så check på... att det är så jävla många ingredienser. Alltså vi snackar i en hel jävla kartong här. Och jag kanske bara gnäller över det. Jag ska se, jag ska inte utesluta den helt. Jag ska bara dubbelkolla så att det inte är någonting annat jag haft på ansiktet. Alltså jag har sminkat mig redan idag och sådär. Så det kan bara vara lite irritation. Jag återkommer i en eventuell recension senare. Men jag kan inte testa ögonkrämen idag. Oljan däremot. Vanligtvis hade jag haft en kräm nu emellan. Det kan jag faktiskt ta ändå. Jag tar något riktigt lyxigt som jag tycker om. Det här är Magic Cream ifrån Charlotte Tilbury. För att jag hade vanligtvis applicerat... Om vi säger typ nattetid, då hade jag tagit nu då kräm och sen olja för att låsa in allting. Och det gör jag även idag. Fan hörni, jag undrar, alltså den här rodnaden har jag alltid. Men ser ni hela här? Jag undrar om det var serum på den sidan. Var det dubboosten jag hade på den sidan? Det är ju så här med hudvård och det är jätteviktigt att komma ihåg. Att man ska, speciellt med aktiva produkter, testa någon annanstans som inte är ett ansikte. Armväck, knäväck, hals, så. Men ja, det ser inte ut som att jag får en ordentlig registration, men det känns inte jättebra här måste jag säga. Hela här liksom på, där jag hade lagt highlighter typ. Ser ni här att jag blev röd? Gud, jag tittade inte så mycket på min hud innan. Men den kändes inte bra. Vi ska se här vad, hur jag känner med oljan då. Jag vill veta om den är... doftsatt i den och den doftar fantastiskt. Den ser ut att vara väldigt lätt för den rinner väldigt fort liksom. Oj vad tunn olja. Om den här, den luktar så gott. Den är väldigt parfymerad men den luktar så gott. Eller till Kaja så det är inte säkert att den är parfymerad. Den kan vara att det är oljorna som doftar så här. Men oavsett så doftar den väldigt starkt. Kolla vilken jävla glow. Det här då? Kolla vad den pillar med krämen. Nu gör jag ju inte det någonting men... Den här krämen och den här oljan gick inte så bra ihop. Den pillar upp så här. Doesn't matter. Gud, det ser dock helt galet ut. Okej, jag kan ju säga att oljan inte gick något bra ihop med krämen. But that's fine. Oljan, väldigt doft. Satt. Väldigt lätt känns den. Nu får vi se helt enkelt hur den... Hur den känns över tid. Som sagt, det här är verkligen definitionen av ett första intryck hörni. Men min spontana tanke är faktiskt mycket, mycket mer positiv än vad jag trodde att den skulle vara. Jag tror att jag skulle tänka på massa saker som jag störde mig på och så. Men jag gillar, det känns som att de bygger på något här också med Glow Series. Det är ju då, den här är ju Glow Series och Glow Serumet. Så jag tycker det är kul. Vi får se vad jag tycker över tid. Spontant så tycker jag, serumen är... basic. Och basic är ingenting dåligt vill jag verkligen säga. Utan de är bara ganska basic. Till ett ganska hög prislapp. Men jag är inte den som dömer. Har du pengar så har du pengar. Vill du spendera dem på Kaja så gör det. Bara det faktum. Det som suger in mig är ju fantastiskt vackra förpackningar. Med
simpelhet. Förstår ni vad jag menar? Jag gillar det. Det står vad den är till för, det står vad den gör, det står vad de huvudsakliga ingredienserna är, det står vad de ska göra. Det är lätt att botanisera sig mellan rengöring och toner och dagkräm och så. I like it. I really do. Och det gör mig väldigt glad. Så det här är det första intrycket ni får av mig när det kommer till serumen. Jag kommer 100% att uppdatera er igen. Missa inte att följa mig på Instagram. Jag finns också på TikTok. Där jag gör en hel del content. Så kika där om ni vill se mer tankar om de här innan jag rappar upp. Jag kommer definitivt att recensera dem om några veckor. Kanske inte till nästa släpp beroende på. Kan jag kanske släppa något sommarkollektion här. Då kanske jag inte hunnit testa dem klart. Men jag kommer definitivt att dyka in i det lite i den videon. Och definitivt nästa gång. Så glöm inte bort att prenumerera om du har gillat den här videon. Om du gillar mig. Och om du inte gillar mig så kan du prenumerera ändå. För då kommer du lära dig att gilla mig. I promise you. Och sen så syns vi igen väldigt väldigt snart. Tack för att ni kikade på den här videon.